Metallpriserna de rusar, men hur ser den industriella efterfrågan ut? Vart finns nästa stora trend och tema? Vi ska bege oss ner i gruv och ut i stålsektorn. Varmt välkomna till Börslunch. Det är den 28 maj. Stockholmsbörsen är ganska sur, ner 0,8%. Vi befinner oss på Paretos gruvseminarium. Vi har två Anders mellan oss. Anders Brezelius på Tellus där och vår värd Anders Roslund, förstås bred analytiker. Vad säger vi om marknadshumöret mer allmänt den här dagen? Ja, jag har inte så mycket. Jag är just fokuserad på gruvmarknaden idag, så att jag överlåter marknadskommentarerna här till Anders. Ja, tack så mycket, Anders. Nej, men det var väl kanske inte oväntat att vi ser en rekyl idag, trots att oljepriset föll tillbaka 5%. Det går att rekulera upp lite idag. Räntorna kommer också ner, men man firade med en liten seger igår, för det var lite upp i USA. Vi nådde nya all time highs. Det hände någon incident i natt kring Hormuzsundet. Tyvärr verkar det ta längre tid än vad vi hade hoppats på, och det gör att marknaden tar väl hem lite vinster idag. Det är inte den råvaran vi ska prata om idag, men det var ju anmärkningsvärt att VTI, alltså Texasolja, var nere under 90 igår. Det var ganska mycket optimism som sådades. Absolut, ja, nu är det väl lite över 90 igen. Så att, ja, men vet inte hur många gånger vi har firat att det skulle vara över på marknaden 10, 12, 13 gånger. Så det börjar bli några, så vi får hoppas att det blir någon gång. Mm. Och jag tänker ju att när den här krisen, kriget är över, så den sektorn vi ska prata om nu tänker jag kan bli en av de stora vinnarna. Alltså om vi bara pratar om det ekonomiska värdena, att det kan bli en av de stora vinnarna. Så Anders, vad säger du? Hur mår gruvsektorn i det här läget? Ja, och då vill jag gärna prata om de långsiktiga trenderna här. Vi kommer att komma in på elektrifieringen, men egentligen är det elektrifiering och de enorma energibehov som vi behöver framöver som driver inte bara ABB, Munters, Alfa Laval, utan också driver koppar framför allt och andra metaller. Att vi sen har guld till på köpet som avspeglar den finansiella oron gör ju att gruvsektorn är en av de absolut hetaste sektorerna. Men jag ska säga, utan elektrifieringen hade det inte varit det. Har den hettan på något sätt tagit lite paus under de här 2 månaderna av krigsoro, eller har trenden fortsatt oförbruten? Alltså det unika är ju att med krigsoro så får vi en uppskjuten konjunkturuppgång, och det är ju ett problem för stor del av verkstad. Allt som följer industriproduktion, industriinvesteringar, vi pratar SKF, Atlas Copco, är ju i princip runt nollan. Och det är den breda konjunkturen. Men återfinns man inom elektrifieringen eller datacenter, då pratar vi om 20-30% organiska orderingångstal. Alltså det som vi lever i helt olika världar. Och de trenderna, de är helt opåverkade. De drivs ju mycket av AI. Och elektrifieringen är ju vad bolag som Vattenfall och Fortum och deras investeringsprognoser påverkas inte alls av det som händer nu i omvärlden, utan de ligger ju för 5-10 år framåt och pressar i taket egentligen. De måste bygga ut max. Ja, man letar substitut för olja och gas och sånt, och det hjälper ju också på många av de här bolagen som vi pratar om, och Boliden och Lundin Mining också, självklart. Absolut. Nu måste tänka hela AI-trenden också är en stor del kanske i det här. Ja, och här är det motsägelsefulla att allting annat handlar ju om energibesparingar, effektivisering. Elektrifiering är ju inte egentligen att producera mer energi, utan att producera energi på ett mer kostnadseffektivt sätt och naturligtvis minska utsläppen. Medan datacenter är precis det motsatta. Det kommer ju vara en energitjuv som på global basis och särskilt i USA nu riskerar att tränga ut annan så att säga, efterfrågan. Mm. Men vi pratade ju lite om det, vi har sett ABBs aktiekurs till exempel. Det finns ju en ganska lång värdekedja när vi pratar om elektrifieringen. Absolut, och vi är här och tittar på första fasen i kedjan, ju gruvor och metaller.
Och sen finns det ju då de som är anrikade och sen så kommer det in då i segmentet där man då börjar producera för elektrifieringen som ABB, Siemens, och sen så har du ju de som gör energi också, det är Cameco och så vidare, och sen så har du ju de som ska ta tillvara på det som vi har producerat, så här avfallen. Så jag hittar inte så många börsnoterade, men Stena Metall är en sån som... Så värdekedjan är rätt lång och därmed så kan det vara intressant att se, är det någon som inte riktigt har följt med i det här racet? För ABB som vi var inne på har gått väldigt bra. Jag tror att den kan fortsätta gå bra också, även om värderingen är hög. Men man kan ju titta på någon av de tyska, då är Schneider och Siemens Energy och så vidare. Mm. Vill du flika in något där? Du har tidigare pratat i studion om att ABB är ganska högt värderat, fylligt värderat i alla fall. Ja, i relativt perspektiv så är det ju nu den svenska börsens högst värderade verkstadsbolag. Och det är en plats som är vikt för Atlas Copco sedan 100 år tillbaka. Och Atlas Copco ynglade av sig i Epiroc. Så de två har ju tillhört de högst värderade. Nu har faktiskt ABB passerat deras värdering. Och det viktiga att veta, det är ju att ABB just nu, som jag pratar om i deras elektrifieringsdivision, har 20-30% i tillväxt i orderingången. Och så pratar vi om att Atlas industrisegment har runt 0. Men det finns en liten intressant AI-vinkel på Atlas också. De har ju sina vakuumpumpar och där växte orderingången med 32%. Så att man ser i Atlas 0 på industri och 32 på AI. Mm. Så återspeglar tiden vi lever i på något sätt. Stillastående är tråkig ekonomi, men är du i rätt segment så är det bara att åka. Ja, det kan vi titta på USA också om vi ska ta andra segment. Så att säga. Och där ser du inte värderingen Sandisk, det är P10 fortfarande, men det är så cykliskt. Och det är väl lite grann som gruvbolagen också. De är också varit historiskt väldigt, väldigt cykliska. Men här ser man, som Anders är inne på, en långsiktig trend som finns där många år framöver som kommer gynna den typen av bolag. Så jag misstänker att vi kommer att se lite högre värdering på gruvbolagen multipelmässigt än vad vi sett historiskt. Mm. Sen måste jag säga, men Sandvik var väl kanske lite mer premium än Atlas ett tag där i slutet av 90-talet, så alla 100 år har inte Atlas varit där. Nej, men i väldigt många år i alla fall, de senaste 5-10 åren så har man ju haft Atlas som det högst värderade bolaget. Mm. Tänker vi ska bryta in med lite andra nyheter som också sker. Vi ser då försvarsbolaget Saab som lyfter mot strömmen på den sura börsen. Där har man ju då dels tecknat ett samarbetsavtal med CAE för att då gemensamt genomföra Kanadas framtida program för luftburen radarspaning bland annat. Samtidigt kan vi säga att Ukrainas president Volodymyr Zelensky befinner sig i Sverige. Då när vi gick in i den här sändningen i alla fall så var det uppgifter om att man skulle höll på och förbereda en Gripen-gåva. Mycket hetta i försvarsindustrin. Tyska Rheinmetall stiger över 3% medan Hansolt upp 2,3% och italienska Leonardo klättrar 2,5%. Det här är teman vi har snackat om mycket i studion genom åren. Är ni lika tungt i försvar idag? Eller nej, vi har minskat ner rätt mycket. Vi har upp mot 20%, nu ligger vi på en 3-4%. Och det var väl snarare värderingsfråga än en efterfrågebrist. Som vi har diskuterat flera gånger, vad är det för typ av vinster de här bolagen kan generera på sikt? Det är inte så lätt att skala en försvarsindustri som SKF eller någon av de andra bolagen vi pratar om här. Så att, men de har ju gått rätt dåligt i början av året, så jag ser väl lite rekyl tillbaka. Så, ja, vi ser ju inte någon fred någonstans just nu, så att det är i kombination med att Saab kanske får ge bort några plan här. Mm. Eller svenska staten. Och så ser vi också nämna Elekta som rasar på sin rapport. Det justerade rörelseresultatet blev förvisso bättre än vad vi hade förväntat oss. Kom in på 902 miljoner kronor. Men både försäljning och orderingången var klart sämre än vad marknaden hade räknat med. Vi kan väl börja med att höra vad Elektas vd Jakob Just Bomholt sa när han gästade tidigare i morse. I'm actually not disappointed. So half year ago, we made an impairment in our order backlog, and I also committed that it would not happen again. And you can only make that commitment if you're very clear on
firm criteria for taking in new orders, and that's what we have been doing throughout the year. So we need prepayments, we need site readiness, delivery schedule before we recognize it as orders. And if you look at our order intake, it's 4% above revenue recognized in the year. So it's now a better indication of future revenue growth. Hela det samtalet förstås på efn.se. Anders, några tankar om Elekta? Nej, egentligen inte. Du summerade rätt bra. Vinsten kom in bättre än förväntat. Kanske inte helt oväntat eftersom man har program som löper på. Det som marknaden blev orolig för, eller är orolig, att orderingången var så pass svag. Nu försökte han säga här då i inslaget att han var rätt nöjd med det han hade sett. Men de har ju lanserat nya produkter som marknaden hade förhoppningar om att det skulle ta fart där borta, framförallt i USA. Kina var lite bättre. Rörelsen, den är ju upp 15%, så nu är vi kanske 5% upp på året. Så det finns ju fortfarande en förhoppning att det här ska lösa sig. Rörelsen förra gången var inte särskilt stor på rapporten, men kvartalet innan så var jag tror det var 20% plus. Det är ju ändå en aktie som man har börjat räkna med ska röra sig just på rapport. Det är flera år man har hoppats på den där aktien. Smärtsamma rörelser, flera år av besvikelser. Besvikelse också för många i det svenska premiepensionssystemet idag. 14 småbolagsfonder har blivit 10 och det är 5 som finns kvar sedan innan och 5 nya som tagits in. Jag kan också nämna att Stockholmsbörsen får ett nytillskott i form av Nordtech som förvärvar små och medelstora B2B mjukvarubolag och ska notera sig under andra kvartalet. Kul med mycket börsnoteringar. Ja. Men ännu roligare med industrimetaller, va? Ja, men verkligen. Jag tänker att vi har ju sett liksom ett litet, inte rally på bolag som nu kommer till börsen, men det känns ju ändå som att riskaptiten finns där. Hur ska man se på riskaptiten för industrimetaller nu? Jag tycker att det är egentligen Anders som ska svara, men utifrån mitt perspektiv så är det ett väldigt, väldigt intressant område. Jag tror att det här kommer vara intressant under flera år, så att det ska man definitivt ta i en pensionsportfölj, någon form av inslag av råvaror i alla fall. Vad säger du, Anders? Jo, det här bekanta begreppet FOMO, fear of missing out, det gäller ju i högsta grad den cykliska industrin. Vi har ju haft en lågkonjunktur i 3 år. Och någon gång så kommer en vändning och alla företagen säger inte med en mun att de styrelsebeslut om att sätta igång stora investeringar, de skjuts upp hela tiden tills man tror sig ha en bättre överblick över hur världsekonomin ska utvecklas. Men vi närmar ju oss en punkt där bolagen ändå måste börja investera. Nej, men jag tänker att om man tittar på en kursgraf på hur industrimetaller har gått så känns det ju som att de verkligen har börjat vända. Alltså, guldet kanske vi ska frikoppla från den här diskussionen, men jag tycker även om man tittar på till exempel koppar så går ju den nu. Men det är där jag menar, vi ska titta på järnmalm, det är en industrimetall. Zink, bly, koppar är en elektrifieringsmetall. Så tittar vi på guld är ju toppen men lever helt sitt eget liv. Koppar är ju elektrifieringen. Sen kan man säga att får vi en industriuppgång så gynnar det i högsta grad koppar också. Men det är framförallt sånt som järnmalm, zink, bly och så vidare. Koppar är det bästa av 2 världar. Det är både konjunktur och speglare och elektrifiering. Ja. Full fart. Nej, men jag tänker att vi har en graf ändå på där zink befinner sig med och där tänker jag mig ändå att det ser ut som att zink också börjar komma igång. Järnmalm har vi tyvärr inte med i den här grafen. Nej, men det är rätt att industrikonjunkturen kommer driva upp alla metaller utom möjligtvis guld. För det är en annan metall. Men är det bolagen man ska äga i det här läget eller är det liksom metallerna man ska trada? Ja, man kan ju se på Stockholmsbörsen att de bolag som är väldigt industriinriktade och inte har en särskild exponering mot elektrifiering, vi kan ta SKF som ett bra exempel, det är ju nolltillväxt i år. Atlas har visserligen upp 7-8%, men det är ju bara tack vare vakuumpumparna. Så att Trelleborg, vi kan egentligen titta på alla typiska industribolag, de har inte gått upp särskilt mycket. Jag tycker det är intressant att man kan fråga sig om verkstaden blir lidande av det här. Att det blir högre inputkostnader istället om alla metaller och oljan pratade vi om tidigare stiger. Medan gruvaktier borde bli relativt sett mer intressanta mot den här
Ja, men får vi en industriuppgång så blir ju det här klassiska deltat större i ett bolag som har nolltillväxt idag. Om SKF får 5 eller 10%, då ska prognoserna upp rejält för det bolaget. Och får Atlas fart i orderingången i sin industridel, nu pratar vi om hur vi tror. Vi har lyft fram Atlas och SKF, så det är därför jag pratar mig varm om det. Det syns ännu inte och vi kommer kanske få vänta lite grann innan det sker. Än att kanske ligga i vinnarna just nu, ABB, Alfa Laval och så vidare. Men vi startade ju programmet med att prata om elektrifieringstrenden. Hur tänker du på konjunkturtrenden eller liksom den cykliska vändningen som vi väntar på? Nej, men det som Anders sa för ett tag sedan, det är ju att den här, alltså industrisektorn har ju väntat på att det ska ta fart, ungefär som konsumenten som vi har pratat om, att när händer det? Vi fick en räntestimulans förra året, det hände ingenting med konsumenten. Snart börjar företagen behöva investera, så det kommer. Men jag tycker att man måste botanisera i värdekedjan och hitta olika bolag. Och jag tycker också att de som producerar energi, som Cameco i USA, är intressant. Jag tycker att Nibe kan vara ett intressant case. Det är lite högt värderat kanske, men nu börjar vi se att kanske stimulanser kommer i Tyskland för värmepumpar och så vidare. Så att det finns väldigt mycket intressant i det här att titta. Och jag tycker Lundin Mining är ett jättespännande case på sikt med det som händer borta i Sydamerika för dem. Och de har väl världens största fyndighet när det gäller koppar. Det är ju en rätt bra. Ja, nej, men det är spännande. Om jag bara får fråga just kring Lundin Mining. Jag tänker att det här kanske också kan spela in på fler gruvbolag. Att väldigt mycket av det man pratar om där när man hittar nya fyndigheter och så, det ligger så himla långt fram i framtiden. Alltså vi pratar 2035 tror jag på Lundin Mining när man verkligen kan liksom se det ta fart. Hur ska man resonera kring de tidslinjerna? Man kan ju säga att Lundin Mining ska ju starta upp produktion 2028 och komma upp i någon form av full produktion 32. Och det enda man vet om så här stora projekt är att de brukar bli lite försenade. Men det visar ändå att, som du säger, 2035, då är de kanske... Tack för att du tog mitt felaktiga årtal där. Ja, men 32 det kan mycket väl bli 35. Liksom. Lite senare och lite dyrare. Men hur mycket spelar det in där vi befinner oss idag när vi står och pratar om en industrikonjunktur och en konjunkturcykel som inte vänder, att man liksom lägger förhoppningen så långt fram? Det handlar ju om kopparpriset. Är kopparpriset 20 000 eller 10 000 så det styr ju intresset för Lundin Mining eftersom du inte får ut så mycket idag utan det är förhoppningar om du handlar på det. Men den positionen de sitter där nere är unik och det är man beredd att betala. Men det var inte så länge sedan Lundin Mining stod 90 kronor. Ett år sedan, ett halvt år sedan, 250-260 någonting sånt. Så det går ju snabbt. Nu börjar man ju prisa in vad som ska hända 32, 33, 34, 35. Sen är det ju en viktig fråga här. Om vi får igång en industrikonjunktur, då är det ju lätt så att koppar kan gå in i tillfälliga bristsituationer. Och då vet vi att spotpriserna kan plötsligt gå upp 50%. Nu säger jag inte att det är vår prognos, men det kan ligga i en positiva överraskningar på kopparpriset trots att det har gått upp så mycket. Min fundering är ju lite, spelar det någon roll den här typen av produktionsprognoser om 10 år? Vad som händer, är det inte mer en trade på just råvarupriser underliggande i de här aktierna? Alltså det blir ju extremt viktigt att se hur mycket ökar kapaciteten. Därför att det är så långa ledtider att du kan redan idag börja förutse ganska väl när vissa gruvor går ner och vissa gruvor går upp. Och de som tittar på det här blir lite oroliga och säger att det är inte säkert att utbudet hinner med om vi får en kraftig uppgång. Det kommer en bristsituation så att säga. Men då, där vi befinner oss här och nu, vi hörde lite nya favoriter från Pareto. Hur tänker ni idag? Är det tidigt i elektrifieringstemat där du tittar just nu, Anders? Jag botaniserar lite bland de europeiska. Jag tittar på Schneider, Siemens Energy tycker jag ser spännande ut. Dahlia Grand också, där har vi ingen position. Sen har du ju de som gör kablar också. NKT eller Prysmian. Prysmian tycker jag är intressant. De ska ju noteras i USA också. Förhoppningsvis får du upp värderingen där.
har vi inte i portföljen, men vi tittar på det. Så att, som vanligt gäller det att det är som när det är AI, nu har det spridits memory stock, så det är SanDisk och allt har ju gått otroligt starkt. Det var inte det som gick tidigare, utan det gick ju hyperscaler. Så att man får se var man kan hitta intressanta case och inte bara titta på kanske ABB, även om det är ett jättebra bolag. Det finns säkert lite annat runt omkring. Jag har fått 2. SKF och Atlas nämnde du tidigare, 2 favoriter. Någon annan avslutande reflektion härifrån? Något du kommer lyssna efter extra noggrant? Ja, Epiroc är här mot slutet. Vi har ju tyckt att Sandvik har ju gått betydligt bättre än Epiroc. Men vi har just hört här på morgonen lite intressanta sensationella uppgifter från en konsult om att det är Sandvik som har tagit marknadsandelar och är lite ledande och har lite större marknadsandelar än Epiroc. Men vi tycker kanske att Epiroc borde komma tillbaka nu efter att ha gått sämre än Sandvik. Men vi har behåll på båda, för vi tycker båda har ju gått bra. Spännande tycker jag att få höra det här. Spännande, hoppas jag att ni tyckte att det varit också där ute i stugorna. Vi hoppas förstås att ni också kommer tillbaka till efn.se eller appen klockan 11.45 varje handelsdag, inklusive imorgon. Vi ses då, tack för idag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.